Jaha, ja, då var vi i Linkan. Lite sån gig-förkylning. Här har vi Skogaholmskyrkan. Men de får ju ha sina bilar där. Ja, ja, ja. The Crypt. Vi ska ner och härja lite. Här ikväll spelar alltså Incantation. Left to Die. Carnosus eller något sånt. Och Toximia. Det är vi det. Nu pågår load in. Get in, load in. Och så. Så här ser jag snabb ut, ser jag. Idag. Här är Stevo. Boris. Hett idag. Han jobbar ju med oss. Det här är jättefriskt. Det har vi varit innan. Kör vi lite rigg. Forsstrig. Sista ord innan jag stänger av. Fy fan vad jag är trött. Du med? We'll be right back.
soundcheck. Och här bakom gömmer sig Purgatory. Nej, Parasite heter det. Här på. Tja. Vad gör du? Smsar du? Vad heter han? Trummisen i ACDC tänkte jag på. Yes. Det blir någon form av avslutning då. Hemma i den lugna vrån. Här har jag en hel del sånt gammalt gött. Metal Theater och jävla metal. Här har vi en klassisk Ragnarok där ju. Trum-SM. Ja, ingen aning. Ja, mycket skit i det. Tack så mycket för att ni har kikat. Och håll koll nu, för nu kommer det kul grejer. Eller de kanske redan är ute, de kul grejerna. Släpp snart. Fet turné. Intervju med Svempa idag. Ta det lugnt. Tja. Kort tillägg här nu när man ändå plockar fram datorn och så avslutar lite. Tog simiga klistermärken som jag fick med mig hem. Äntligen fick jag se legenderna där, Crown. På tal om legender. Sjukt. Och sen svetthandduken då ju. Den har man ju med sig. Sätter vi igång datorn och redigerar. Ciao.